flaska. Nu, jag har inte researchat, men nu kommer en ölkompanjon som sitter här utanför bild. I bilden här så ser man en liten hörn här, men det brukar bli lite mer med. Så jag gör så där så slipper han idag. Men han har kommit med den här Liquid. Ja. Liquid Sex Robot från Lervig. Jag har inte researchat, men vi kör. För jag är ölsugen. Vi är ölsugna. Som om det vore en skräll. Kleven. Starta fyrhjulingen bra förresten. Jag hade den på laddning. Du hade den på laddning ändå. Jag vet inte om man skulle ta den. Oj. Jag såg vad som hände. Tyvärr så avslöjade den nu. Vad hände? Ingenting. Det var fin. Har du druckit den här? Mm. Du har druckit den. Ah, ah. Jag ska ta en bild. Det var otroligt vacker öl. Smaka in den. Smaka på den där. Nej, jag smakar på det. Det gör man innan du smakar igen. Jag ska ta en liten bild så jag har. Så vet ni att det tar. Och så har man en. Åh, vilken bild. Vilken fin färg det vart i kameran. Ja, du kommer kom med i bakgrunden. Så, utan att jag vet. Liquid Sex Robot. Det här är någon som ligger med en fyrkant. Det kan man göra om man vill. Eller sitter på en fyrkant, det beror på vad man gör. Eller så har de en trekant. Eller så är det en sexrobot kanske. Ja, fast det är någon som... Ja, men under, ja. Ja, ja precis. Jo, det förstår jag. Sen är det du över. Ja. Ja, ja. Sen är det ju... Ja, vi förstår. Vi förstår. Kyrk. Humle, bajshumlen. R2D2. Ja, kanske lite. Det här, är här finns bajshumlen. Den är ju stopp någon vecka, vet du. Det tyckte inte jag att det luktade. Det var någon annan vi provade för någon vecka sedan. Däremot kände jag den där, men inte här i den. Det är, men det är skön humledoft. Men det är som sagt var, missförstå oss rätt här, eller mig. Men det är jättegod humle, skön humleton. Jag smakar. Hej. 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 Ja, det behöver inte skämmas för sig. Söt men besk. Ja, exakt. Söt och besk. Bra, alltså jag sitter med måsen precis här och den är inte söt och bäsk på samma vis alls. Den måste vara mycket bäskare. Nej, inte på samma vis. Nej. Den där har ju en annan, den där är bitter i såna fall, om vi ska ta det till det. Ja. Men du har en måsen där, får jag smaka den? Mm. Jag tror ju den här är bättre än måsen. Ja, du tycker det, jag tycker, ja, jag tycker inte. Det. Men om det smakar, ja, nej, du kommer förstå varför jag tycker måsen är bättre. Det är bättre IPA-balans i den, men den här tycker jag är godare. Mm. Jag försökte tycka det, men jag förstår vad jag menar med vad jag tycker i mina smaker. Du känner ju mig så. Ja. Har du inte plats? Jo då, men jag ska ställa den på kanten. Men den ja, nej, men över, den är, det är lugnt. Jag är rätt stabil i skärbröda. Jättegod. Måsen är jättegod. Jag tycker den här är en komplettare öl. Den är mera... smalspårig. Det här är ett större spann av smaker. Den är jättebra. Den är jättegod. IPA 7,9%. Barley, wheat, oat, malt. Inget mer kul stod där än spänn i pannan. Det stod inget roligt där. Och vi vet inte. Jag ska göra en liten sökning på UT. UT. Jag checkade in man på förut. Gör du det? Jag passar på. Det blir inte jättebra YouTube-tv här. Men scan. Får ni untapped. Scan. Barcode. Skrev jag om den?
pip. Så. Får vi se vad snittet ligger på. Kom igen. Multiple beers with 408. På snittet? Ja. Varför fick jag så mycket svar på den? 408 i snitt, det är bra. Jag fick typ 20 alternativ. Ah, ja, skitsamma, men jag får checka in den sen. 408, det är jättehögt. Jag tycker det är rimligt, jag tycker den här är god. Vad checkar du in den på? 4,5. Mm. Om jag tycker att den är bättre än måsen. Ja, det finns bara ett svar. Och måsen är svaret, eller? Måsen är en måttstock. Ja, det är den. Men det är som Guinness. Den är en bra, den är jättebra och det är en måttstock. Men den är ändå tunn i jämförelse med många andra. Och det är lite samma vi har här. Men, ja, jag vet inte. Alltså... Jag kan tänka mig, tänk att dricka den här precis när man ska dricka den. Den är jättefärsk och fin. Ja. Det är just det jag tänker. Precis som när vi drack Folkes. Ja. Ja. Då har den här varit 7. Ja. Ja, precis. Och det är precis det jag tänker gnälla på. Jag tänker just det. Vad är det jag kan gnälla på? Och det är just det. Oh, men titta färgen. Ja, ja. Och det är just det. Den här känns inte... toppfräsch. Den här var jättefärsk, så den var lite bättre ändå. Men den här kan bli tråkig när den står. Därför kommer jag inte ge den fullt, utan jag hamnar på... Jag känner samma som dig, 4,5. Eftersom jag kan inte ta egna beslut, så att jag gör som du. Skålar du som jag gör också? Ja, nej, men det gör jag. Skål! 4,5. Hej. Hej. Hej.